Blod kan vara något väldigt avslöjande. Inte bara när det kommer till doktorsbesök utan även till brottsfall. Blodet kan säga allt om offret, men även ge oss många ledtrådar om förövaren. Hur, kanske ni undrar? Jo, det finns många sätt som blodstänk kan avslöja hemligheter om förövaren. Låt mig framlägga några av dessa exempel. För tillfället så är jag involverad i ett misshandelsfall som föreföll sig tidigare den här veckan här på skolan. En man i 22-årsåldern blev svårt misshandlad inne i sitt eget studentboende och polisen är som självklart borttappad när det kommer till bevis. Därför har jag gjort det till min egen uppgift att lösa det här fallet. Jag måste säga att det är uppfriskande. Jag är trött på att lösa de här enkla fallen med någon som har tagit bort sin telefon. Det stimulerar inte hjärnan. Men nu efter att jag och John har varit på brottsplatsen kan jag inte säga att det kommer ta så lång tid att lösa. Jag saknar fortfarande visserligen ett par pusselbitar, men så fort jag har dem så kommer fallet vara så gott som löst. Jag skulle ge det ett par dagar. Som jag redan sagt så har jag och Jonna nyligen besökt brottsplatsen. Jag måste säga att blodet där var mycket givande och ett extremt bra exempel i denna fråga. Den största blodfläcken i rummet var självklart där offret hamnat och där offret blivit funnit. Detta är dock inte det mest intressanta blodstänket i rummet. Nej, detta är bara där han hamnat efter att förövaren redan lämnat. Det mest intressanta är blodstänket på en vägg. Det är tydligt att offret vid ett tillfälle under attacken blivit uppbackad mot väggen. Blodstänket avslöjar extremt mycket här. Offret är 180 cm långt och från hur blodet har stängt upp på väggen så kan jag avgöra att förövaren var cirka 7 cm kortare än offret. Detta är för att blodet har stängt i en uppåtriktning. Vilket betyder att slagen från mestadels kommit underifrån och inte från en jämn eller högre höjd. Det är självklart att blodet är runnit, men man kan fortfarande se den uppåtgående vinkeln. Av samma blodstänk kunde jag också avgöra att för vem förövaren var så var han vänsterhänt. Detta eftersom att flesta av blodstänken var på höger sida om där offret hade varit. Hade förövaren varit högerhänt så hade flera av blodstänken varit på den högra sidan. Detta sa mig även att vem förövaren är så är han inte tränad i att slåss. För då hade det varit större jämlikhet mellan hur mycket blod som fanns på båda sidorna. Då förövaren hade varit tränad med att använda båda händerna och inte bara den dominanta handen. Det mest uppenbara spåret i blod som inte ens polisen kan ha missat var ju ändå dock skospårna som förövaren lämnat efter sig i offrets blod när han flytt från lägenheten. De gick ut från rummet och ut i korridoren där han hade tagit sin tillflykt. Och det var tydligt att det var en vanlig sportsko. Sulan går säkert att matcha till skor i vilken sportsaffär som helst. Och att det var en manssko storlek 44. Förövaren hade tagit sig in genom fönstret. Fönstret var upplirkat med ett litet verktyg genom ett litet hål. Det var tydligt att det var förövaren som hade borrat hålet då det fanns borrsmulor just under fönstret. Men jag kan fortfarande inte riktigt sätta fingret på vad det var för borr som användes. Detta är frustrerande. Men jag vet att jag snart kommer komma på det då jag vet att det finns någonstans i min databank. Var det än är så vet jag att huvudsyftet inte är att bryta upp fönster. Så att jag måste bara lista ut vad detta huvudsyfte är och när jag har detta fakta så vet jag att fallet är snart löst. Profilen är ganska tydlig redan nu och jag förväntar mig att ha svaret snart och komma med det till er. Men det är ju inte svaret som är det viktiga. Det viktiga är processen dit. De små bitarna då hjärnan får arbeta. Det är det som är det intressanta. Det är det som gör